Tjena, välkommen till Fire Mike Testa. Jag har en sån Vitamin Well Awake och det är hallon som vi ska ge oss in på idag. Ska vi se. Luktar riktigt gott med hallon. Jag är törstig. Vi kan ju känna efter hur den smakar med. Lite hallon. Det är hallonsmak, men jag tycker den kunde varit lite starkare. För den är lite mesig. Det vattnet det träcker igenom eller tränger igenom. Mer hallonsmak kan inte skada. Så att 7 av 10 får du inte av mig i alla fall. Hej på er.